Varsågod, åklagaren. Tack. Hej Jonas, Simon på Tok och åklagare här. Hej. Hej. Du, till att börja med, kan du berätta vad du arbetar med? Jag jobbar som yttre gruppchef vid lokalpolisområdet Skärholmen i Stockholm. Mm. Det här gäller ju en händelse 18 januari förra året på Circle K i Kungskurva. Mm. Var du tjänst den här dagen? Just det. Ja. Berätta, hur fick du information om händelsen först? Händelsen fick jag information genom att det lämnades ut via vår ledningscentral om att det eventuellt var så att en person skulle vara skjuten ner på Circle K vid Kungens Kurva. Mm. Och då befann jag mig vid den andra Circle K uppe vid förlängningen av Skärholmsvägen. Så jag låg väldigt bra till och började styra den här riktningen. Mm. Vad gjorde ni då? Vi styrde mot platsen. Jag och min kollega där. Jag landade väl in 30 sekunder kanske efter att jobbet hade larmats ut. Mm. Berätta då, vad är det du gör för iakttagelsen när du kommer till macken? Som jag kommer ihåg det idag, så när vi kommer in så ser jag ganska fort att det är personal från kriminalvården på plats och att de... En personal ur kriminalvården genomför HLR på en person som ligger ner på marken. Och jag förstår det som att den här personen då som man gör HLR på troligtvis har suttit i en bil, som jag också ser ganska fort har ingångshål eller skotthål från sig, så att säga. Mm. Eller ja, in i bilen. Och sen så noterar jag, ja, det är lite folk på platsen. Och när jag tittar närmare på den här personen som man gör HLR på, så förstår jag att det ser ganska illa ut för den här människan. Och sen påbörjas väl brottsplatsarbetet där ganska omgående. Och det byggs upp en insats. Mm. Förstår du, det var ingen annan polis där eller någon från räddningstjänst på plats när du kom dit? Nej, vi var första poliser på plats. Men där som var i kriminalvården då, som var där innan. Ingen annan. Nej. Hur mycket folk var på platsen när du kom dit? Om jag ska uppskatta så kanske ett 20-tal personer. 10-20 personer. Mm. Vad träffar du för människor då? Förutom kriminalvården och sen då anslutande poliskollegor och till viss del då kunder till bensinstationen, så lyckades jag identifiera en annan person som var där som jag känner till sedan tidigare och som kommer tillbaka till brottsplatsen. Och sen ytterligare en kvinna som är träffad av några skott. Mm. Om vi börjar med personen som du känner till sedan tidigare, vem är det? Michael Jokanna. Var han skadad? Nej. Kommunicerade du med honom på något sätt? Bara som kortast. Det var diskussioner lite senare där på platsen om han skulle åka med ambulans eller inte, vill jag minnas. Tillsammans med en kvinna där. Men jag hade inget längre eller större meningsutbyte än mig. Nej. Vad gör han när du kommer till platsen då? Så som jag minns det så kommer han tillbaka till platsen. Eller uppehåller sig så att han kommer liksom som att han har varit en bit ifrån den här bilen och rör sig i periferin. Och sen så kommer han fram och sen så vill jag minnas att den här kvinnan sitter alltså... om man tänker sig den här bilen som har blivit beskjuten, om man står bakom den på höger sida av fordonet, så sitter hon lutad mot någon, vill jag minnas, och där befinner han sig också, ett 10-tal meter kanske. Mm. Har du någon uppfattning om hur hans sinnesstämning var? Upprörd. Vill du beskriva? Alltså stressad och upprörd. Det var svårt att skapa någon form av dialog där och det låg inte mitt fokus på heller. Så att jag hade inte jättemycket kontakt med Michael, utan
Men den känslan jag hade var väl att han var upprörd helt enkelt. Jag vet inte hur jag ska uttrycka mig. Ja. Ja, jag förstår. Och den här kvinnan då? Mm. Som sitter ner. Mm. Vad, har du någon kontakt med henne? Nej. Gör du några iakttagelser av henne? Inte mer än att hon vårdas av sjukvårdspersonal. Mm. Såg du själv några skador? Nej. Vet du om hon var talbar? Som jag minns det, ja. Mm. För att du kommunicerade med henne eller för att någon annan gjorde det? Det var väl liksom hur hela situationen var. Jag vill minnas att det var personer som pratade med henne. Och att hon inte var medvetslös så att säga. Utan var vaken och talbar. Okay. Men jag pratade inte med henne. Nej. Lyckades du uppfatta hur hennes sinnesstämning var? Nej. Den här andra personen då, om vi ser då föraren i den här målsägande bilen. Gick du fram till den här personen? Under pågående HLR där, så var jag framme och tittade jag. Vad gör du för iakttagelse då då? Det som jag vill minnas att jag såg, det var ju att han var skjuten i huvudet. Och sen så, jag blev platschef på platsen, så att jag tog ett steg tillbaka. Men för att bilda min uppfattning om vad jag hade för skadebild, så ville jag förmedla ut den. Så att jag vill minnas att jag såg, eller jag minns att jag såg en skottskada i huvudet. Och det är den skadan jag kommer ihåg. Mm. Du minns inga andra skador nu? Nej. Nej. Vet du om han var kontaktbar? Nej, det var han inte. Han var inte kontaktbar? Nej. Minns du om han var vid liv överhuvudtaget? Min uppfattning var att han inte var vid liv. Okej. Okay. Och när du anländer till platsen, vad är det första du gör? Det första jag gör är att jag tar väl en 10 sekunder och sitter kvar i fordonet, med tanke på att jag blir liksom chef på platsen och min kollega kliver ut och påbörjar liksom det mer operativa arbetet på och kring fordonet. Mm. Minns du vilket patrullnummer du hade? 329130. Har du någon uppfattning om när första ambulans kommer till platsen? Nej, jag kan inte svara på det tyvärr. Nej. Det gick ganska fort, men jag har ingen tidsuppfattning så. Jag förstår. Om du försöker sammanfatta, hur var stämningen på macken? Så det jag minns, så var det ju, alltså, med tanke på att kriminalvården hade påbörjat den här hjärt- och lungräddningen och att vi såg att det pågick, så kunde vi fokusera på annat. Vi fick ju anslutande polisiär resurs ganska kort därefter, vill jag minnas. Så att, stämningen var väl trygg, men liksom lugn på något sätt. Det var inte i andra fall, på andra skjutningar man har varit på, så kommer det ju väldigt mycket folk till plats och det kan bli väldigt upprört. Men så upplevde jag inte det i den här situationen, utan det var, en ganska lugn och alltså en lugn stämning på platsen, och vi kunde jobba förhållandevis ostört. Jag förstår. Du, bara en sista sak. Vi pratade om Mike Hill. Fick du till dig någon information om hur han hade rört sig under själva skjutningen? Direkt. Jag har inte själv tagit del av övervakningskamerorna från bensinstationen, men det jag fick till mig var att han hade sprungit in på bensinstationen i samband med att bilen blev beskjuten. Vet du hur han hade sprungit in där? Nej, jag vet inte, utan jag bara har hört. Okej. Vidtog ni några åtgärder med anledning av det? Jag vet att det pågick. Det kom ju ytterligare polispersonal till platsen som försökte säkra övervakningskamerorna från bensinstationen. Sen vad det gav för resultat, det kan jag inte uttala mig. Nej. Vet du om ni rekade inne på bensinmacken eller runt omkring? Både och. Hittade ni några saker av intresse där?
Så som jag minns det så vill jag för mig att vi kontrollerade, ligger ett hotell bakom bensinstationen som har övervakningskameror ut mot en rondell som ligger bakom bensinstationen. Som hade fångat det vi arbetade efter var då flyktbilen när den lämnar platsen. Utöver det kan jag inte komma på någonting speciellt, nej. Nej. Hittar ni några vapen? Sa nej. Jag har inte några fler frågor, tack. Ytterligare frågor? Hej Jonas, ett par frågor. Ja. Jag tänkte om vi fokuserar på den här kvinnan som var skadad. Du nämnde att hon var vaken, det stämmer. Ja, du nämnde också att hon var talbar, eller hur? Förlåt? Du sa att hon var talbar. Ja, min uppfattning var att hon var det, ja. Okej, och du nämnde också att hon lutade mot någon eller något. Stämmer det? Ja. Ja, är vi överens om att hon inte hade livshotande skador? Det kan inte jag uttala mig om. Okej, minns du om du har skrivit en promemoria om det här? Eller, ja. Då är det på sidan 8 i huvudprotokollet. Och nu ska vi se, jag tror det blir under rubriken händelse då. Då är det sista meningen som i parentes så står det ej livshotande skador på Ninoa. Kan det stämma? Och Ninoa är då kvinnan som påträffas som är skadad. Jag förstår. Ja, jag har skrivit det så har jag förmodligen fått det till mig av sjukvårdspersonal. Så att, jag har inte själv tagit del av PM:et efter jag skrev det. Så att, då får jag hänvisa till det. Ja, jag stannar. Tack. Någon annan som vill ställa frågor? Jag har en kompletterande. Åklagare. Två möjligheter. Jonas. Jag tänkte, när du kommer till platsen. Vi pratade med din kontakt med Mike Hill. Minns du om han kom fram till dig om han sa någonting? Nej, det minns jag inte. Det var inte jag initialt som identifierade Mike Hill. Eller det gick liksom i ett skede där. Det var en annan kollega som pekade i den riktningen. Och då fick vi syn på han samtidigt, vill jag minnas. Okej. Men jag kommer inte ihåg att vi... Jag kommer inte ihåg exakt vad vi har pratat om, nej. Nej, för ditt avrapporterings-PM på sida 8 då... Säger jag till rätten, så har du skrivit så här i andra stycket under händelsen. När undertecknad kommer till plats och kliver ut ur fordonet kommer Mike Hill fram mot polis och ropar direkt efter hjälp och säger att hans fru Hanna har blivit skjuten. Det stämmer. Det stämmer. Ja. Och sen vill jag bara dubbelkolla en sak angående var Mike Hill hade rört sig då i samband med den här händelsen och vad ni vidtog för åtgärder med anledning av det. Minns du om ni kontrollerade den hans flyktväg så att säga? Ja, det kom ju en kriminalinsatschef till platsen som tog över arbetet kring när det liksom gick ut i sitt slutskede. Men jag vill minnas att vi gjorde liksom gick den... alltså den vägen vi förmodade att han hade tagit sin flykt till, så att säga. Använder ni nog hjälpmedel? Men jag gjorde nog, det kommer jag inte ihåg, om vi hade hund eller inte. Det vågar jag inte svara på. Okay. Om du har skrivit det i sidan 9 i ditt avrapporterings-PM, att ni använde vapenhund? Ja, då stämmer det mycket väl. Det var väl länge sedan, så att då stämmer det säkert. Tack, jag hade inte några fler frågor. Inga ytterligare frågor. Jonas Eng, är du i tjänst idag?